Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Online med Syrjan. Det här är del 10 och det är ett speciellt avsnitt och därför ska vi... Mina, ja. Så vi ska ner i minen. Jep. Vi går det våran första mine, Louise? Okej, okay, men där vi hittar aldrig tillbaka därifrån. Det gör inget. Har vi kista? Bra. Jag behöver bara... Men jag kanske ska ha en till pickaxe. Lägg bort allting som är helt onödigt. Okej. Okay. Okidoki. Kan du ha på dig lite jord? Jag har 2 stacks och 39. Okej, bra. Äpplen är bra, Louise, så att du inte blir hungrig. Ja, men jag har 31 bröd. Aha, okej. Pilar är helt onödiga. Åh, grått ljud! Jag ska bara kolla ljudet. Ja, det är bra. Okej, vi drar. Kom. Ja, men vi måste sätta facklor. Till äventyr! Eller, okej, det där låter konstigt. Sätter facklor här. To adventure. Va? Vad var det? Jag vet inte. Kom. Men vänta, vi måste sätta och, facklor. Och förresten, vi kör ju med monster så att det kommer vara lite läskigt. Hallå, jag kommer bli dödad. Jag kommer hoppa till och få hjärtattacker hela tiden. Därför är det så speciellt det avsnittet, för att jag kommer dö. Amen. Och jag hittar sån här lapis lazuli. Om du vet vad jag menar. Vart är du? Nere i grottan. Hallå, va? Jag måste ha en ny pickaxe så att jag går upp. Oh my god! Lämna. Och det var det för det avsnittet. Nu ska... Ja! Jag tänker inte lägga mig här. Nej! Du får inte lämna mig här. Men jag ska bara hämta... Jag måste göra en pickaxe. Okej, då vart följer jag. Är det här utgången? Här, jag satte 3 facklor här. Så vi hittar hem. Har vi inga diamonds? Nope. No. Jag ska bara hämta mina diamonds och göra en pickaxe. Jag kommer snart. Jag vill inte vara här själv. Okej, jag stoppar videon här. Så jag kommer vara där nere sen. Med min pickaxe. Så att vi ses snart. Tja. Så, nu är vi tillbaka. Så nu har jag min pickaxe. Och vi ska ner. Kom. Stefan, lova mig att du aldrig lämnar mig ensam här. Nej, det ska jag inte. Nej, det ska inte. Kom hit. Här kan vi. Vi går ner hit. Okay. Akta dig. Okej. Kom hit. Vi går ner här. Kommer du? Är du lava där? Nej. Kommer du? Jag hittade en zombie. Död. De låter så himla äckligt. Här kanske finns diamonds. Kom. Vilken nivå är vi på? Vet inte. Ungefär 17 kanske. Nu är jag på 12 15. I alla fall. Oh, 15. Shit. Det är ett skelett här. Shit. Han är här. Där är han, ja. Ska jag köra en YOLO? Mm. Vänta.
Kom hit då, var inte så feg. Dödde han? Japp. Det är en zombie här någonstans. Vart? Någon skjuter mig! Han är bakom dig! Hjälp! Kom! Vart? Jag är snart död, jag är snart död, jag är snart... Kom här runt hörnet så smäller det. Här igen. Jag har han. Ja, han är död. Du har 3 stycken pilar i dig. Vi går upp här, kom. Det är en zombie här, tror jag. Det är svart där uppe, kom vi går dit. Ja, här har vi en spindel. Du skrämde, eller? Ja. Där är den. Jag kommer bli mördad. Kommer du ju inte. Kom hit, här. Det är en zombie här. Han buggar lite. Han är död. Jag tror det är en zombie här. Leta på, leta efter den så. Nej. Och så dödar han. Gör det. Jag går upp hit och kollar. Kanske är här. Jag vet skelett. Shit. Okej. Kom hit. Ja. Okej, det är zombie här. Oj. Creeper, creeper, creeper. Det är zombie. Jag trodde det var en zombie. En creeper menar jag. Var en creeper hade inte jag levt nu. Inte jag heller. Du måste signalera när det är någon här. Jag behöver sten. Jag ska bara ta någon blå. Det är en skelett. Skelett där. Han är död. Sluta vara så feg. Men vadå? Följ efter mig bara. Det är inte mitt fel att jag är rädd. Åh, oh, shit. Vad är det? Skelett. Oh, shit. Han kommer. Surprise, bitch! Wow, jag måste äta. Jag är på halva HP redan. Jag har... typ allt kvar. Har du melon? Nej, det var äpple. Uh-huh. Jag ska bara vänta här och få upp min topia. Jag älskar att jag har 150 fps. Det är skitnice. Fast jag spelar in. Det är ganska bra. Vanligtvis så brukar jag typ ha... Jag brukar ligga runt 1000 och sånt. Nej, 800 kanske. Inte för att det är så stor skillnad, men... Jag hatar de mina. Mm. Jag kommer hit. Framförallt med sådana här monster. Ja. Kom hit, Louise. Det är en fladdermus här. Jag hör en spindel. Jag med. Det var en fladdermus. Jävlar vad han skräms. Eller hur? Kom hit. Okej. Men du får också gå först någon gång. Nej. Varför inte? Det är så läskigt. Inte läskigt. Jo. Det är det här som är Minecraft. Nej. Jo, Minecraft består inte bara av att bygga och inte... Vi är på våning... Vad är det? Vi är på universum 2... En våning 20... Det är XP.
Wow, hjälp, du skrämde livet ur mig. Jag hoppade till, fast det syntes inte. Men... Ah, skelett där nere också. Jag ska bara ta det lite lugnt och ta den här. Kom. Grace. Ja? Är du här? Ja. Har du dödat den? Mm, för länge sedan. Lapis. Du kan ta lapis. Okej, okay, det är en återvändsgränd. Jag tar den. Vi ska ner hit. Förresten, det är ett skelett här någonstans. Vem är det som gräver? Akta dig. Vänta. Vad hände? Ah, det är ett skelett där. Slå han. Nej. Annars kommer jag att rädda dig och bara hoppa ner och bara... Ah! Boom. Gör det, tack. Han skulle dö direkt. Var är han? Där. Okej, okay, kolla på det här. YOLO! Jag flög. Såg du? Åh, jävlar vad jag flög. Tack för att du räddade mig. Jag räddade inte. Han stod bara där. Så att du var safe hela tiden. Kom, vi går upp hit. Jag hör en zombie. Jag med. De är läskiga. Frågan är vart. Åh, den står där. Där, ja. Jag tar den. De ser ut som creepers. Ja, det var det. Det var därför jag trodde att... De har gjort någonting med texturepacket. De kanske bara gjorde det för att det skulle se kul ut. Jag vet inte. Där har vi däremot en creeper. Va? Här nere. Ska jag bevisa det? Nej. Han står där. Och bara glor. De är så läskiga. De ser ut som katter på något sätt. Han är fast. Skit i han. Kom. Oj. Den kan jag ta. Creepern är här. Där är du. Okej, okay. Ska jag döda den? Om jag bara hade en pil, okej, okay, jag har en pilbåge. Jag har faktiskt lite pilar, så jag kan nog skjuta ner den här. Ah, det är en zombie där. Nej, jag behöver en pil till. Diamonds. Skelett. Vad är du? Här någonstans. Louise. Ja, ah, där. Det var en zombie precis vid mig. Jag kommer till dig. Där. Kolla bakom dig. Ja, men det är en zombie här. Kolla på det här nu. YOLO! Ska bara se så att det inte är något. Oh, hjälp, han kom upp snabbt. Var är du? Här. Okej. Okay. Kom. Hur hittar vi tillbaka? Kom hit, jag vet inte. Kom hit. Silver är alltid bra. Hallå? Är det en creeper? Ja. Var? Nej, där borta. Vi ska vi dra upp eller? Ja, helst. Fem minuter kvar på videoklippet. Hur många sa du? 5 minuter. Okej, okay, det kan ta tid att hitta hem. Ja, kom. Vänta, jag blir mördad. Ska hit. Vi tar bara det här silvergrejerna. Ja, ah, där är det, okej. Okay.
Jag tror att vi ska upp här i alla fall. Eller? Nej, det ska vi inte. Vi ska... Ska vi ner här? Jag tror vi ska upp på den här. Åh, nej, nej, nej. Här var vattnet. Är det? Ska vi upp här? Creeper, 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 creeper! Den sprängdes! Jävlar! Skadade den mycket? Nej, den skadade ingenting. Okej, men kom. Fy fan. Alltså, allvarligt, den kom framför mig. Jag vet, det är det som är creepers. Ska vara creepiga. Jag tror att det är hitåt, kom. Jag fick allvarligt en hjärtattack. Mm, då vet du hur det känns. Mm, det vet jag. Här har vi varit, här kommer vi ifrån, kom. Vart kommer vi ifrån? Wow, det här kommer ta lång tid, vi har 4 minuter på oss att komma upp. Eller vänta, kan man skriva home? Eller typ TP, ja. Nej. Ja. Vi går hit då. Nej, för här har vi aldrig varit. Har vi inte? Jo, då har vi. Ska vi göra på mitt sätt för att komma upp? Hur då? Att bara gräva rakt upp. Det kan falla ner massa saker på oss. Ja, men det brukar inte vara så stor chans. Oh, hjälp, hjälp, hjälp vad du skrämdes. Jävlar. Vad har de gjort med en skelett? Alltså, de skjuter skitsnabbt. Nej, du har massa pilar i facet. Har jag? Jag har. Vi ska hit, tror jag. I think. Det ska vi inte, för det är inga facklor här och då har vi inte varit här. Här har vi facklor, fast... Då går vi runt. Oh shit, jag laggar, alltså. Skit. Vänta, jag ska bara se vad vi är. Okej, vi är ganska lågt ner. 24. Vi gräver oss bara upp. Kom. Eller vänta. Ska vi försöka hitta hem? Vart är du? Jag sprang iväg. Ja. Till ett ställe. Tepa dig om du vill. Vart är du? Jag tepa mig. Du får. Här var vi. Vart är du? Jag är... svårt att beskriva. Tepa mig. Nej, du ska inte göra det. Spinner, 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 spinner. Döda den då? Nej, jag vågar inte. Oj, jag råkar slå på dig. Ouch, fick halva hoppet på 2. Låt. Tackar. För jag höll på att kriga mot en spindel, så jag kunde inte sluta slå. Okej. Okay. Vart försvann du nu då? När jag gick upp. Men va? Va? Men va fan, det här börjar bli jobbigt. Zombie! Dö då! CP. Vi går runt i jävla cirklar. Uh-huh. Någonstans vi borde gå, men vi inte har gått. Men vart försvann... Ah, där. Där var en zombie. Creeper, menar du? Zombie. Nej, det är en creeper. Här, ja. Ja, flytta dig, för creepern är efter dig. Är det 2 stycken? Sprängdes du? Nej. En sprängdes, men den sprängde mig inte.
Alltså fan, vi gräver bara upp oss. Kom. Louise. Gräv bara upp dig rakt upp. Hur gör man det? Det vet väl. Du hoppar och så sätter du block. Ja, men hallå, det kan ju komma någon bakom. Fast vänta, så brukar inte jag göra förresten. Det kan komma någon. Hallå! Vad taskigt. Åh, hjälp mig! Spring för livet! Vad är det? Lava. Kolla. Hela stället kommer fyllas. Spring! Spring hit! Kom! Louise! Snälla, säg att det finns en återvändo. Mamma vill spela Minecraft. Är vi tillbaka här igen? Nej. Jag tror att jag hittade hem. Va? Jag tror att jag hittade hem. Eventuellt. Nope, det gjorde jag inte. Vad händer om vi går hit då? Vem är det som har satt i facklorna i mitten? Nu vet man inte hur man... Det är inte jag. Vi går bara upp här och så drar vi upp. Åh shit, jag har gått 2 minuter över. Ja, men hoppas ni gillar tionde avsnittet och var det så bra, så ses vi i nästa video. Hejdå. Oh shit. Hejdå.